have your web corner, the first corner here, and the second corner in chat. Ahoy! Nu har vi gjort hajangrottan, kan man säga. Vi har gått runt här, in i grottan. Lite mörker, lite vattendrag. Och vilken jävla vittgående! Jesus! Ja, det fanns lite information och fossiler och ja, lite allt möjligt. Smått och gott. Men du, jag har inte sagt så mycket, va? Jag har inte varit så mycket att säga heller. Så ni får ha fått njuta av grottlivet istället. Men nu ska vi nog gå tillbaka och äta lunch. Så nu blir det lunch igen. Mat. Då var det dags att gå tillbaka. Och då har vi avnjutit den här vyn. Vad tyckte ni? Jag tycker det är nog bättre att vara här live i och för sig. Men hoppas kameran gör en lite rättvis. Det har varit, om man ser så här, att det har varit en ganska lätt vandring i grottan. Det har inte varit så jättemycket aktiviteter. Vi har mer gått runt och kollat läget. Kolla, ja, som sagt, lite fossiler. Ja. Lite historia, hur gammal grottan är och så här. Ja, typ. Men nu går vi tillbaka och äter lunch, som sagt. Så häng med till lunchen. Đây và đổ thôi, thì có nhóm bốn.
Hello. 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 De viktigaste personerna på hela resan är ju de här. De som gör vår mat. Det viktigaste. De gör väldigt god mat också. Väldigt god mat. Här i grottan. Hangängrottan. Så nu är det lunch. Så häng med till lunchen. Och här är de som har som behöver vår packning och lagar vår mat. De ska man tacka väldigt mycket för att göra vårt liv lite enklare. Men samtidigt i hospitalet vi är ju 3300 för den här lilla utflykten, som man säger. Men nu är det mat, som sagt. Okay, everybody, please take a seat. Då var det slut på det roliga. Nu ska vi lämna grottan och säga hej då till våra kockar. Och ja, vi ska ta flotten här borta. Hej då, hangen grottan. Ja. Nu ska vi tillbaka till civilisationen igen. Bye bye. Bye bye. Solhatt. Så nu ska vi gå ut. Nu ska vi gå hem. Hem till... inte gå, men vi ska gå till vår transport nu. Och vi kommer ungefär samma miljö som i förra videon, om ni har sett den. Men om ni inte har sett den, så kan ni se den också efter den här videon. Egentligen skulle man sätta den först och sen sätta den här videon. Men ja, inte alltid man går rätt väg i YouTube-världen. Men, i alla fall, nu är vi på väg här och vi får se vart vi hamnar härnäst. Förmodligen på bussen. Det är inte så kul att filma exakt samma sak. Men, i alla fall, häng med till Pugna. Pugna är slutstationen idag. Yes! Remember that this year is the good.
Hatten av. Då har vi tagit en paus här innan vi ska avsluta vår dag. Vår tvådagstur. Och nu väntar vi på fina vatten. Åh, varmt är det. Oj, oj. Men ja. Ganska god rastplats ändå, va? Skulle jag nog säga. Men fortsättning följer. Hur kommer dagen sluta? I en buss kanske? Ja. Mm. We did it! We made it! Yay! Yay! Everybody! Yay! Yeah! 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 That's a good one! Woohoo! Yeah, the last one! Hey, well, that's what it's over there! Yay! Everybody, leave your backpack away from yourself, okay? We have the drink on the table. Okay? That's what it says. Everybody, collect your backpack. Nu har jag fått tag i Coca-Cola och vodka, jag tror. Det betyder att vi ska snart avsluta denna video, denna vlogg, denna dag, de här två dagarna på turen. Och man kan ju fråga sig, har du varit värt de här 3300 kronorna för två dagar? Jo, men det har jag, tycker jag. Det har det verkligen varit. Man har fått sova i en grotta i tält. Man har fått bada i en grotta. Man har fått se en väldigt stor grotta. Och man har fått första klass mat i en grotta. Och man har fått väldigt god service på den naturen. Så sammanfattningsvis, jo, det är faktiskt värt att betala lite extra så man får bra service. Det är sammanfattningsvis. Och jag kommer att rekommendera, eller jag kommer att skriva vilken tur jag gjort i beskrivningen. Så om ni vill göra samma tur, om ni är i Vietnam, så är det bara gå ner och kolla in beskrivning. Vad har Andreas skrivit? Vilken tur gjorde Andreas egentligen? Hajenkrottan gjorde jag ju. Hajenkej. Så ja, det här är avslutet. Och tack för att ni har kollat. Så vi skålar på det. Och glöm inte att utforska grottor om ni är i ett land där man kan utforska grottor. Jag skulle rekommendera Vietnam och Nya Zeeland har väldigt roliga grottor att undersöka. Så skål, så ses vi nästa gång. Och då är vi nog i Ninh Binh, tror jag. Eller så åker vi till Ninh Binh. Kanske vi åker till Ninh Binh. Så ha det bra till dess. Skål! Hello! Goodbye! Oh, you sent us the link to your vlog. We have YouTube. Oh, yeah. It's Andreas.